Oh my god! Oh my god! Oh my god! Woho och välkommen till en helt ny video. I dagens video ska jag bevisa för er att man inte behöver använda en shotgun i nya säsongen. Jag kommer bjuda på världens sjukaste match, så håll i tratten. Nej men helt seriöst, jag tänker så här, vi hoppar rakt in i videon! Jag tänker, vi siktar på det där lilla huset som är där. För jag har inte landat just på det där huset. Så att då låser jag upp ett nytt ställe på mappen. Och på samma gång så får jag hoppas att jag får lite loot också. Det verkar vara någon till här, typ 4 stycken. Nej, det är mer, 5 stycken typ. Oh shit. Okej, men då får jag loota huset, sen får jag rotera in mot dem. Och så får jag hoppas att jag får lite kills. SMG direkt, toppen, det är precis det vi vill ha. Inte mycket i det där huset kan jag säga. Vänta, den hade... Åh, den hade en övervåning. Tur att jag hittade den här övervåningen, annars skulle jag gått miste om lite vapen. Men då tänker jag så här, jag är typ redo att pusha redan nu. Okej, är ni redo för aim assisten nu med det här vapnet, eller? Kolla nu. Okej, vänta, han verkar ha gömt sig. Aj! Han är verkligen 1 HP. Jag tror han flydde. Jag tror han flydde på riktigt. Nej, han är där. Oh my god, vilken kill. Okej, den där åker upp på TikTok kan jag då säga. Let's go. Let's go. Det var ju någon till spelare här, men nu är det så mycket dimma. Oh, vänta. Vad var det som skakade? Lätt, lätt, lätt. Ingen protest. Okej, det man kanske inte säger så, men ja, nice. Fick han i alla fall. Inga problem. Utan shotgun till och med, hörni. Ser ni utan shotgun? Ska vi kolla här om vi kan få den här lilla kistan. Oj. Jag tänker vi tar quadcrushen. Vänta, var det där? Oh, den där vill jag ha. Den där måste jag ha. Och det spelar här. Oh, ho, ho. Alltså, det är för lätt utan shotgun. Det är verkligen bara att spraya. Alltså, jag klagar inte. Det funkar bra för mig. Så länge, vet man om att den här strategin funkar, så har man ett försprång alltså. Det blir roligt att se hur, så här, vad heter det, pro-matcher körs. Alltså när det är så här, pro-turneringar och sånt. Kör folk med SMG då, eller kommer folk köra med shotgun? Det kommer bli jättekul att se. Okej, vi ska se här. Flyger uppåt. Oh shit. Vi måste in mot zonen. Oh.
Oh nej, vänta, jag hoppar. Oh my god, spindelnätet. Jag skulle landa på skallen annars. Och där, svamp. Yes. Och en lama. Vänta, såg ni? Visst var det en lama där? Jag tror det var en lama. Det var en lama. Yes. Stanna. Nej, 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 nej. Laman. Så ja, let's go. Frågan är, det är 6 stycken splash. Alltså jag gör så här, jag struntar i minis annars kör jag bara splash. Nu har jag många splash alltså. Det lät som en spelare här. Eller? Jag har ingen aning. Kom hit. Åh. Okej, nu kommer den andra att börja spraya här, ja. Moget. Vi får göra sådär. Nu är det många spelare här. Nu är det många spelare här. Har ni sniper? Jag tror han sitter med sniper, eller? Okej, ni vet vad jag gör, helt ärligt, jag bara springer för jag har lång zon, det är typ 2 eller 3 stycken spelare där. Det känns inte värt att ta fighten alltså. Vet ni vad som hade varit coolt om, vad heter det, vattnet fryser till is? Jag tror att det har varit så någon säsong när det varit vinter. Det hade varit coolt om de gjorde så det var så igen. Vänta, en rift to go, vänta, vänta, rifts är tillbaka. Vänta, va? Oh my god! Riftsen är tillbaka, vänta, va? Oh my god honey, jag kom på bästa idén. Ni ser de här paketen? Det är olootat här. Jag vet en strategi som... Exakt där, ej, det är exakt det här huset. Jag skulle behöva sten egentligen. Nej, jag får göra så här. Jag vet en... Det var en gång... Åh nej, nej. Man sitter där uppe. Man ska sitta där uppe. Och vänta till den kommer. Jag får göra så. Och sen... Så. Frågan är... Kan jag... Yes, sådär. Det här är den ultimata camp-strategin. Vi har 2 kister där. Vi har 3 kister där. När någon kommer in och ska ta de här kisterna. Jag tror ni kan gissa vad jag kommer göra då med dem. 5 minutes later. Det verkar tyvärr inte som att min plan har funkat. Jag får öppna kisterna. Jag får testa det här i någon annan video. För nu var det ingen som ville komma och ta kisterna. Sådär. Oj, den som sitter där uppe. Alltså jag får verkligen alltså säsong 1 feelings, chapter 1 feelings. Nu när jag sitter i busken här. Dock grejen var, det fanns inte stora buskar, då var det bara små buskar.
Och sen att de bygger baser här uppe och så. Det får en, alltså jag får ännu mer liksom OG feelings. Det här var, det, alltså det här är fett nice. Snacka om aimbot, hallå? Det var grymt aim. Sen har vi en till grabb här. Okej, vi får chilla lite medan jag reloadar. Åh, nej. Jag tänkte att jag skulle få honom när jag satt i busken, men jag lyckades inte. Åh nej, åh nej, åh nej. Jag tror jag avslöjar mig precis. Där sitter han, eller han springer där rättare sagt. Nej, jag får springa. Om man har sniper så är det nog inte så bra om jag sitter stilla i busken. Jag tror han har sniper. Jag tror verkligen han har sniper. Japp. Kom igen. Åh. Han måste pusha mig. Han måste pusha mig. Yes, yes. Jag drar in mot zonen direkt. Så har jag zonen och alla andra måste rotera mot mig. Det här är superbra. Däremot, jag har inte så mycket material kvar. Så det blir ingen stor box. Ah. Den här grabben är typ bra. Jag tror verkligen det är bra. Nu börjar mitt ammo svida alltså. Inte OK. Han rampar mig, han rampar mig. Jag kan nog... Jag kan bli fan. Men jag vet inte, jag tror inte det är värt. Okej, jag har zonen. Okej, det är inte värt att splifa. Däremot, det är bara jag, han ovanför mig och han där borta kvar. Kom igen. Ah! Yes. Båda vi fick slut ammo. Båda vi fick slut ammo.
Åh nej, åh nej. Jag vet inte var han är, jag vet inte var han är. Jag har ingen ammo, eller ingen material, jag har ingenting. Oh my god. Oh my god, oh my god, oh my god. Oh my god, hörni. No way. No way. Okej, hörni. Det där förtjänar en prenumeration. Och glöm inte use code guld Leo Chet i itemshoppen hashtag ad, hörni. Oh my god, vilken match. Jag bevisade precis att det är möjligt att vinna helt utan shotgun. Okej, hörni, jag hoppas ni gillade dagens video. Glöm inte att tumma upp videon. Och hörni, nu på fredag, varje fredag från och med nu kommer jag streama 15.00 här på YouTube. Så jag går live 15.00. Så kom gärna in, vi kommer köra custom games och andra saker. Kanske köra någon V-Bucks tävling i något custom game eller liknande. Så missa inte mina fredags streams 15.00, så syns vi. Ha det bäst, hörni, hejdå. Add it up, add it up.